Information, ja. Idag använder vi oss av tidningar, radio och tv för att få information hemma. Hur ska det se ut i framtiden? Text-tv, teledata och telefax, ja, det är några system som troligen kommer hem till oss. Och idag presenterades den utredning som tittat på det här för regeringen. Utredningen har det fantastiska namnet Informationsteknologiutredningen. Den utredningen anser att Sveriges Radio snabbt ska bygga ut text-tv. Och när det gäller teledata, ja, vem som helst bör få starta ett sådant företag. Men ingen reklam bör få förekomma i det. Det här är text-tv-redaktionen på Sveriges Radio. Sedan drygt 2 år tillbaka arbetar de här med att texta tv-program och att ge nyheter och sportresultat. Text-tvs målsättning är att hjälpa döva och hörselskadade att komma så nära hörandes upplevelser av programmet som möjligt. Och det tycker utredningen är så viktigt att man vill att Sveriges Radio ska prioritera utvecklingen av text-tv i framtiden. De pekar till och med på möjligheterna att utnyttja en tredje, egen tv-kanal. Text-tv sänds med hjälp av en elektronisk tv-signal och framkallas via en vanlig knappsats. Teledata däremot går över telefonnätet. Man kontaktar en dator med hjälp av telefonen och ett tangentbord. Sen kan man ställa frågor till datorn och få svar. Men hur har då utredningen tänkt att vi ska använda teledata? Ja, teledata blir en sak som vi får se i framtiden om det finns ett behov i hushållen att få konsumentinformation, samhällsinformation och sådant. Den har ju väldigt stora fördelar därför du kan alltid få informationen aktuell. På 90-talet blir det var mans egendom då, eller? Det vet vi ingenting om och jag tycker inte det finns ingen anledning att försöka puffa fram teledata om inte allmänheten har ett stort intresse för det. Jag tror att det blir text-tv som blir den stora saken under 1980-talet. Hur ser du på teledata som konkurrent till tidningarna? Jag tror inte att det är någon konkurrent. På en punkt är utredningen oense. Det gäller frågan om reklam i teledata. Folkpartiet och Moderaterna säger ja, medan däremot majoriteten, centerpartister och socialdemokrater, säger nej. De vill istället att högre abonnentavgifter ska finansiera verksamheten. Det här ska ge vidgade möjligheter till yttrandefrihet, har man sagt. Hur kan du utveckla det? Ja, alltså den främsta möjlighet som teledata ger till yttrandefrihet, det är detta att den ger möjlighet för användaren att höra av sig, att ge sin mening till känna. Vi har så mycket information som kommer nu uppifrån och ner. Nu finns det alltså en möjlighet för de enskilda människorna att höra av sig och säga sin mening mot politikerna. Hur ska det praktiskt gå till? Jo, det är, om du har en teledataapparat hemma så har du därmed möjligheter att ge besked till myndigheter, till politiker och också givetvis till grannar och andra. Det är det som är det förnäma, att det är inte bara enkelriktad trafik, det är tvåvägskommunikation. När kan det här utvecklas? Ja, 90-talet tror jag. Och många ska hinna tycka om den utredningen innan några förslag tages.